Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Exentus Biluthyrning, Nya och Däckia. Hey Jonas, en match mot Timrå som visade många olika ansikten. Vad säger du först och främst om den första perioden? Riktigt bra första period. Igen, vi kom ut starkt och ska väl ha ett mål eller två där, men den ville inte in idag. Det är så där vissa matcher, utan vi gör en riktigt bra första period i alla fall. Så nära att vi får in den i slutet, 4 sekunder kvar, kamp framför kassan? Vi vill ju såklart ha mål där, men domarna kollar på det, de dömde bort det, så då är det väl regel rätt. Och sen andra perioden börjar tufft, 2 insläppta mål efter ungefär 8 minuter. Ja, tufft att få de där två mot sig. Vi börjar slarva lite med pucken och de får skölja över oss lite grann och få långa anfall och vi får inte riktigt fast dem och vi slarvar en del och de får 2 snabba. Så det var såklart tufft, men vi kom tillbaka och det är väl starkt i sig. Och du gör vårt reduceringsmål efter förarbete av Honka Engsund. Jo, men det är bra backspel där och så försöker jag bara driva i mitten och hitta blå på mig. Jag försökte bara skjuta den mot bortre sidan och den trillade in, så det var skönt. Och sen i tredje perioden så får ni ordning på grejerna igen och vi får se ett snyggt mål från Erik Gustafsson i powerplay. Det var riktigt snyggt. Bra spel av Kosta och Erik där och hela linan. Och det var ett viktigt mål att få 2-2 och få lite momentum i hela och försöka gå för 3, men den blev inte riktigt in idag, så det var 2-2 var kanske rättvis i sig. Och sen så får vi se en övertid där ni höll pucken i anfallszon väldigt länge. Jo, vi har väl något läge där också. Vi hade kunnat göra mål. Jag tror att Tyre och Isak hade väl något jätteläge där och försöka göra mål. Men det ville sig inte. Och sen blev det straffar och det kan gå hur som helst. Och de drog det längsta strået idag och det gäller bara att komma igen. Det har varit lite turbulent senaste veckan, men nu var alla fans tillbaka. Hur är det att spela inför dem? Det är fantastiskt. Det är en extra dimension i vårt spel och de lyfte fram oss där ute, så det var skönt att ha tillbaka dem.